Ja, då har vi fått in senaste nytt om Algeriet. En grupp som kallar sig Blodsbataljonen attackerade i förra veckan en gasutvinningsanläggning belägen i Amenas. Enligt uppgifter från lokala medier rapporteras det om allt från 300 till 1000 personer som tagits till gisslan. Uppgifter bekräftar att de som tagits till gisslan befinner sig nu i en separat byggnad på området. Man har även fått kontakt med en av de tillfångatagna, som säger att de hålls bundna och blir filmade dygnet runt. Han berättar även att kidnapparna har nu tagit på sig bombbälten. Islamistledaren Mr. Malboro, Mokhtar Belmokhtar, har tagit på sig skulden åt Al-Qaidas vägnar. Det är flera olika nationaliteter som gisslan. Några av de inblandade är Japan, England, Frankrike, USA samt Norge. Kidnapparna uppskattas till att vara runt 20 stycken och deras krav är att Frankrike upphör med sin militära insats i Mali samt att algeriska islamister som hålls fängslade för terrorismen i Algeriet ska släppas. Cirka 37 stycken utlänningar uppges nu har dödats. Och nu över till vår norska kollega Björn Tholen. Ja, det här är Björn Turesen och vi är direkt från Algeriet. Och vi står just nu här inne i skyddsrummet och tar skydd från... Det har ju skett skottlossningar mellan gisslan och armén. Och vi i Norge är ju djupt berövade över att ha med så många i det här gisslandramat. Och vår främsta uppgift, det är ju faktiskt att... Och få hem dem säkert och lugnt. Som sagt, så det är vår främsta uppgift att få hem dem. Och det kommer vi försöka få göra. Och Norge förhandlar icke med terrorister. Kommer aldrig hellre att göra det. Så därför vill vi på ett väldigt lugnt och fredligt sätt få hem dem. Det här är Björn Thorlösen från Algeriet. Ja, tack så mycket för de uppgifterna, Björn Thorlin. Nu ska vi över till Frankrike, där vår kollega Jean-Pierre Blåbär befinner sig. Hallå där, Jean Blåbär här. Jag sitter här nu i 32 dagar och jag tar skydd här inne vid mitt skyddsrum och äter min sista mat. Jag vet inte om jag ska klara mig. Jag ska vara att vi ska gå ut ur Mali med vår militär. Men vi, en sak ska de veta. Vi kommer att fortsätta vara där så länge det behövs. Och så länge vi vill. Det ska de ha klart för sig. Vi ses senare. Det här är Jean-Pierre Blåbär. Ja, tack så mycket för de uppgifterna. Jean-Pierre Blåbär.